Eller? Du är död nu. Wow, du har fått spelet. Och jag ser spaken där. Okej, så då har vi spak nummer 3. Alltså, allting blev genast mycket tystare här nu. Så, plopp! I gaget. Sådär. Tycker inte om den här clownen faktiskt. Han är lite skär i den där. Nu är det öppet här i alla fall. Okej, då är ett rum kvar nu har vi. Jag måste säga det att det har gått lite för bra tycker jag faktiskt. Från att inte ha listat ut hur man öppnar en dörr. Till att bara sprunga igenom dem känns det som. Det känns som att vi kommer gå in där sen. Så nummer 3. Okej, vi har bara en kvar så vi behöver inte lista ut vart den sista kabeln går då. Antar jag det ska gå hit. Maintains. Okej. Tjock. Okej. Buddy Boris! Var är du, Buddy Boris? Jag letar efter dig. Har inte vi dödat dig? Jag är ganska så säker på att vi dödade dig i förra videon. Okej, vi får inte gå i lyset på den där. Får vi inte göra. Okej, där har vi en spark. Lyft dem då. Okej. Nej, vi kunde inte gå runt här. Lift control. Här har vi ingen spark. Det känns som den där rackaren är efter oss fortfarande faktiskt. Skulle det där göra saken bättre eller? Okej. Men jag tror inte det där var fjärde knappen va? Var det något mer här nere? Vänta, det är en trappa upp till här ser jag nu. Eller? Nej, det var det inte. Nej, det är inte en våning upp till. Lift control. Det behöver vara en hiss någonstans då. Eller? Jag tyckte inte om att det blir svart och sen ljust. Det känns som att det är något lurigt med det. Är han borta här nu? Han är ju borta här nu. Det kan väl inte ha varit fjärde spaken där, för innan så har det ju alltid stått när man har dött. Dött i spakarna! Okej, han är efter oss. Kan vi? Hej! Hej! Nej! Nej! Va? Va? Så jag bara. Han visste ju att vi var här inne. Varför tog han inte oss? Han tittade ju på oss.
Okej, vi har klarat den här nu i alla fall. Eller? Jo, det går en signal härifrån. Jag fattar ingenting nu. Varför skulle den dumma Bendy hjälpa oss? Rescue Boris. Turn back. Okej. Jag går gärna tillbaka. Vi ses imorgon. Eller någonting. Går jag. Turn back. Okej, det här är spökhuset då. Vi ska rädda Boris nu, stod det. Henry är vi förresten. Rip! Rip! Okej, aj! Spöket labba. Eller vad det nu är. It's a funny thing. How so much can fall apart so fast. I really had control of the studio. Either you were in someone's pocket, or you were putting someone into yours. Bendy. I just wanted what was promised to me. I just wanted to be beautiful. Surely you can understand Alice, that. Vi kan snacka oss ur det här. Jag lovar. Why are you here? We're all dying to find out. Hey, Loban. Do you just enjoy the terror of the drop into hell? Because if that's the case... Nej. Hang on tight. I've got a surprise. Jag tycker inte om överraskningar. Oh, ljuskrona. Stor ljuskrona. Någonting kommer hoppa fram här och skrämma livet ur mig. Jag vet det. Typ här i mitten, där det lyser. Tycker inte om den tavlan. Oh, soppa! Ge mig! Okej, nu kommer det vara jättelugnt. Sen när vi åker innanför den här porten kan jag lova att du kommer helvete på kaka loss. Hej! Jag hoppas att jag välkommen! Boris! Boris! Oh no, what has she done to you? Boris! Jag vill inte möta den nya Bogis. Vad ska vi göra för någonting? Leta efter saker och plocka upp. Boris, vi kan diskutera det här. Jag åkte någonting ner. Det försvann. Boris, vi kan diskutera. Jag kan inte plocka upp någonting här. Jag har inget vapen eller någonting. En bo, nej. Kan vi sätta oss i vagnen? Nej, är någonting i vagnen? Nej, inte det heller. Det känns som att det är någonting med tavlorna och piano. Varför blinkar tavlorna annars för? Är det någonting där vid den tunnan? Det ser ut som en sån där bläckboll ju. Ska vi använda den i maskinen här borta då? Vad står den på förresten? Nej! En mugg! Är det någonting som fattas på tavlorna? Det fattas ett öga. Vänta, det var ett ben i den här maskinen ju. Ska vi ställa om det till ett ben kanske?
Kommer Boris ihåg oss då? Att vi är kompisar? Mugg? Tog du? Ben vill vi ha. Ser vi någon mer sånt bläck någonstans nu? Okej, det är Boris som släpper ifrån sig bläck. Hej Boris! Jag vill fortfarande vara din kompis, även att du beter dig lite lustigt just nu för tillfället kanske. I och du går. Kom igen. Nej, vi kan inte plocka upp benet heller ju. Boris verkar inte heller vara intresserad av ben. Är det skiftnyckeln vi ska ha då kanske? Det är inte skiftnyckeln, rötången rättare sagt. Den ja, rötången. Släppte du ifrån den? Okej, du släpper ifrån den bläktarna. Gjorde du inte det? Släppte du från en bläck där borta då? Nu släpper du från en bläck i alla fall, eller? Men jag ser ju ingen sån där bläckklump någonstans. Har jag stoppat i en bläckklump i maskinen? Nej, det har inte gjort. Där. Kan det verka som att den inte släpper på en sån bläckklump på varje gång då? Det trodde jag nästan. Boris, jag vill fortfarande diskutera det här med dig. Jag tror fortfarande att du och jag kan bli kompisar. In med bläcket. Vi går i den. Har vi ett vapen nu? Nu har vi ett vapen. Kom hit Boris! Du ska flöda i den hårda vägen. Okej, du gjorde ont. Okej, du slår oss. Då blir vi av med vapnet. Bra och veta Boris. Ska du komma? Okej, du kan hoppa nu. Du kunde inte hoppa nyss. Boris! Jag har sagt det till flera gånger nu. Vi kan diskutera det här du och jag. Gärna med en kopp kaffe. Kaffe är gott. Ah, okej. När vi slår en gång så blir vi av med skiftnyckeln. Okej, nu kommer en vagn också utav... Helt plötsligt. Okej, han tog upp vagnar nu också. Inte kasta vagnen på mig. Okej, då är vi där. Okej, vi är tillbaka igen. Jag lyckas slå Boris en gång nu har lyckats göra. Så, två gånger. Så det var här vi dog förut när han började kasta vagnar på oss. Så vi lyckas slå två gånger nu. Och vi får se här. När vi ska slå han. Jag har faktiskt väntat nu med att slå han båda de här gångerna tills han släpper bläck ifrån sig. Jag tror inte man ska slå han så som gjorde förut när han precis hade kastat en vagn. Det kändes nästan som lite fel taktik. Kan vi slå han nu?
Nej, det kan vi inte göra. Okej, okay. Så jag tror vi måste göra så att vi måste vänta tills han släpper bläck ifrån sig. Känns det som. Åh, där kommer en vagnbil. Jag undrar om man kan bli påkörd utav någon där. För du släpper mig med bläck ifrån dig. Jag hoppas det i alla fall. Annars har jag väntat det onödan. Fortsätter att komma vagnar i alla fall. Håller vi oss på utkanten också har märkt så. Okej, nu släpper han bläck. Vad händer? Boris! Boris! Dödade vi precis Boris? Nej, Alice! Du har en kniv i dig. Alice, det... Va? Va? Levde de? Och det var slut på kapitlet där. Okej. Hur lång tid tar det innan nästa kapitel kommer under Jumbo nu? Det är 5 kapitel totalt är det. Och det här var slutet på kapitel nummer 4. Var det. Vi får se när kapitel 5 släpps då. Jag har det nu faktiskt. När man fixar slutet på det här. Men hur som helst i alla fall. Vill ni se kapitel 1-3 så kommer jag lämna en spellista i videobeskrivningen. Kommer jag göra. Och jag tror att jag även kommer dela upp det jag spelat in nu i 2 delar. Så kapitel 4 kommer nog bli 2 delar. För det tog rätt lång tid att spela in de här märkte jag. Men hur som helst i alla fall så säger jag så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomail. Och sen vill jag passa på att tacka alla som tittat på Bendy and the Ink Machine. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!